Tja allihopa och välkomna till Gaminggrannar. För några år sedan var vi här på butik Macapär där MXS jobbar, eller hans butik rättare sagt. Det var väldigt mysigt och Macapär har fortsatt kämpa med butiken. Och vi måste ju såklart göra ett återbesök, eller jag själv får göra ett återbesök. Så klockan är ganska tidigt på morgonen, jag väntar på att MXX ska dyka upp här snart. Jag tror jag har sett att han smyger där inne, han håller på att fixa lite. Så att jag glider in igen och kollar vad han har och tipsar om den här underbara butiken som ligger i Majorna i Göteborg. Det som är bra är också att MXX har ju en hel del tjock-tv-apparater. Eller bra och bra vet jag inte för mig, men jag behöver inte fler. Men där ser vi direkt den och jag har redan spanat in att det står några fler på golvet här inne. Så det ska bli kul att se. Den där Bang & Olufsen-telefonen är ju bra skärm. Jag ska zooma lite där, titta. Mycket Gameboy där. Det är snyggt, en skyltfönster där MXX. Mycket snyggt. Så där, nu är MXX här, vi knackar på. Ska vi se, han brukar alltid vara så spexig. Det ser vi av. Ja men tjena MXX, Power Glove också. Det är power. Är det din vintervantel? Sorry? Är det din vintervantel? Ja precis. Ja, jobbigt för det finns ju bara höger hand. Annan vantel, men... ja. Ja den där är snygg alltså. Ja den är cool, det här är ju den japanska. Man blir ju så cool direkt alltså. Ja visst. Den är cool. Den är riktigt cool. Till salen antar jag? Ja. Ja titta, här finns allt till salen. Det här är en av de mer... Eller... Jag får ganska mycket nyinkommare till stan. Oj. Då är det bra tajmat med det här besöket alltså. Ja, absolut. Så här är någon gång sånt under prismärken, men... Jag har stått och kollat igenom alla hål och kanter här i dina skyltfönster här nu, så att... Ja. Jag vill jättegärna kika vad du har fått in och vad du har. Ja, visst. För det var 2 år sedan vi var här, så att jag funderar på, måste du ha. Ja, Emily var det väl, va? Vi tar låsa här nu, för jag har inte öppnat här. Och jag tar med jackan. Wow! Ja, det har hänt ganska mycket faktiskt. Ni var här då. Jag tar det finns hur mycket som helst jag vill filma här. Jag tar bara en snabb panorering här. Finns det varje som sagt. En Macapär-butik. Riktig Macapär. Bara den här väggen skulle man kunna stå vid. Ja, men det är... Jag gillar ju pynta. Alltså med så här små grejer. Ja. Men är det nästan jobbigt att sälja saker när du har så fint, tänkte jag säga. Det är jobbigt man har för att man måste skiljas. Ja. Men det är egentligen bara om man kommit över den tröskeln så går det ganska bra. Men jag är knappt för att vi ska börja riktigt. Men nej. Tjock-tv-apparat, ska vi börja lite tjock-tv-apparat? Det är alltså ju dung, det är överallt ju. Är du en hårdare av tjock-tv? Jag är du tror jag. Då är du och jag bröder, kan jag inte säga. Ja, precis. Nej, jag älskar ju, jag tycker det är tjock-tv man ska ha. Ja. Man ska spela jättespel. Och här har du bara här så... Den där som Probotech är på nu, den är riktigt bra. Riktigt bra bild! Det är alltid svårt att fånga i kameran. Ja, det är det ju. Men den är, det är, jag skulle säga att det är väldigt krispigt. Väldigt bra bild! Annars gillar jag väldigt små tv-apparater. Så här som är här uppe tycker jag är väldigt gulligt. Saloran här var ju snygg också. Alla de här är färg-tvs också då. Och flera av dem har faktiskt svårt. Jag tror jag mött min överman alltså. Ja, du har ju fler. Nej, jag har den. Jag vet inte 17 om jag har den. Alltså. Den är faktiskt några, så jag tror jag hade 25. Oj, den där. Ja, men den här tycker jag lite, den fick jag in för ett tag sedan. Den här är liksom... Men, dels har den här roterbart, det är lite roligt. Oj. Så där har den audio-video-kontroll. Men så har den här skart också. Uff. Är det är alltid nice. Det vill man ju ha liksom. Ja. Vet inte om den... Ja. Men du, det ser ju ut som en stor tv-skärm kombinerat med en dataskärm, fast det är liten. Ja, precis. Det ser ut som en sån klassisk typ kompakt datorskärm eller någonting. Vad var det för märkesak? Roadster. De finns fortfarande faktiskt och de gör fortfarande tvs. Ah. Ja. Så cool. Ja, men det finns apparater överallt. Där har vi två. Ja, det står under här. Här har du kombinerat kassetter här tycker jag. Ja, den är cool. Den tyvärr är den svartvit. Ja. Det finns såna kassettkonspelare med tv som har färg. Jag har haft såna förut. Den här är gammal militär-tv. Oh, jag älskar den där mörkgröna färgen alltså. Ja, den körde jag ett NES på för ett tag sedan. Det blir ju svartvitt då, men det är ändå... coolt att kunna... Får man lite lumpen-vibbar här faktiskt. Ja. Den där är jäkligt snyggt. Nu ska vi se en av de snyggaste jag har. Den här är så jävla snygg. Ursäkta språk. Oj! Den! Kolla nej. In! Vad gullig den är och du kan koppla in... Men det måste ju vara världens minsta tänkte jag säga. Ja, visst. Du kan koppla in... Nej, den minsta är här! Nej. Här är den minsta. Wow, men jag tror att den är lite mindre faktiskt. Wow, var tittar du de här? Ja, alltså jag... Du är under land och rike och letade antagligen. När jag var i Japan så köpte jag faktiskt den där Casion där.
Jag känner mig helt plötsligt normal. Men den här, alltså, du kan koppla in den som sagt via en antennkontroll. Så kopplar du in den. Just det, det blir den där. Så. Och då får du antennen igång där. Nice. Så kan du lira... Ja, vad man vill. Coolt. Ja, så det är lite cool. Den här orangea gamecuben, är den bara japansk? Eller tänker jag rätt då? Ja, jag får för mig att den bara släpptes, ja. Jag får för mig att bara... Europa kom den inte i alla fall, det är helt säkert bra. Men möjligtvis USA, annars är det Japan. Spel är mycket, det är mycket japanska spel ändå. Ja, eller nästan bara... Jag skulle säga att det är 50-50 ja. Faktiskt. Det smyger sig på PAL-titlar här och där liksom. Och så. Men jag älskar ju själv japanska spel och framförallt spel till Saturn, Dreamcast, Mega Drive och PC Engine när det kommer till japansk. Ja, PC Engine har du, är du ju nästan känd för att vara PC Engine. Jag kallar ju dig för PC Engine ambassadören i Sverige. Det är en rolig konsol. Det är en fantastisk konsol. Är det, väldigt, är det här är bara en boxad RF-dosa typ. Ja, okej. Men apropå PC Engine-konsolen så står det några faktiskt här borta. Jag kan bara visa snabbt lite varianter som finns. Och du har den mesta nästan alltid hemma, tänker jag säga. Ja, brukar ha i lager. Här är ju den klassiska original första konsolen. Första U-kart. Som är vit, men gul i det här fallet. Lite gul. De blir ju oftast på plasten. Där är CD-tillbehöret för att spela CD-spel. Sen finns det ju, kom det ju en Duo-konsol. Det är den jag har, den tycker jag skulle jag rekommendera är smidigast att ha. Det är U-kart och CD då. Core Graphicsen är väldigt mysig, det som är skillnaden... Det är amerikansk ut. Nej, det är japansk. Det finns Core Graphics 1 och 2. Skillnaden mot den här då, de spelar också U-cards, men den har en bättre bild i utgången. Ja, just det. Så där har den en sån DIN-kontakt, så det är väldigt lätt att koppla in. Det är smidigt. Sen finns det en annan som är lite udda. Som det där som ser ut som Star Trek-skeppet. Ja. Exakt, Star Trek-skepp. Väldigt spela bara U-cards, måste jag säga. Ja. Någon gick ju loss rejält där på. Ja. Ja, men den är lite ball. Ja. Så PC Engine är roligt. Boer har ju, vad heter det? Gamla tidningar också. Ja, jag brukar försöka ha lite sånt. Jag älskar ju såna här gamla guider. Hittar jag något spel jag tycker om så köper jag det utan att... Ja, och det är samma sak där. Jag älskar de japanska. Ja, de är så titta. Snygga. Några fler såna japanska. Det är några som du inte ens gillar. Oh. Men shit, Dreamcast-sticker ligger där också. Den här som... Oh. Wow. Star Fox. Jag tror jag köpt en guide av dig en gång i tiden som var... Eller Super Metroid. Det här har jag aldrig sett faktiskt. Nej. Det är ett av mina all time high för ett spel. Nej, men de är ju... Alltså, det, står det någon prislappen här då kanske? Nu kom det första gången jag frågade. Vad kostar det? 99 tror jag. Jag är ju sån här, jag brukar alltid gilla lite mängder vart de köper fler saker. Mm. Men nej, de är väldigt snygga. Jättesnygga. Väldigt fina. Här var de Mario 64. Ja, den är också jättesnygg. Väldigt... Om man har problem att hitta alla stjärnor. Och Mario Kart också. Ja, jo. Och japanska så utgåvan också. Ja, just det. Den är jättesnygg box. Ja, riktigt snygg. Jag tycker att spelet var helt okej ändå faktiskt. Ja, just det. Jag har inte lirat. Jag har bara kört Star Wars faktiskt. Cool. Men du brukar göra lite resor till Japan, visst är det så? Nu vet jag inte när du åkte senast. Ja, förra... Var det förra året? Ja. Ja, första gången jag var där åkte jag med ett kompisgäng. Ja. Gamla RSM-gänget. Mm. Vi åkte dit 2014 tror jag det var. Och då plockar du på det ganska mycket antar jag? Ja, då köpte jag ganska mycket. Men sen andra gången åkte jag dit 2016 eller 2017 åkte jag själv. Mm. Och då köpte jag, vad var det? Jag köpte 115 kilo tv-spel. Åh, jäklar! Så det var mycket. Hur många kilo av dem är kvar? Hälften kanske. Shit. Det var ett äventyr att bara få hem det. Ja. För man får ju packa väskor då. Ja, just det. 23 kilo per väska. Jag betalade för 3 väskor. Ja. Eller 2 väskor fick man i biljetten och en väska kunde man köpa till. Mm. Så då fick jag ner och blev 69 kilo. Sen skickade jag väl hem ungefär 40 kilo. Coolt. Hardcore. Och det främjar ju spelsverige tänkte jag säga. Att ja, det gör det ju på ett sätt. För det finns ju såklart några som har lite japanska grejer. Men jag tycker det är kul att fokusera lite verkligen. På det. Här har du PC-spel, det är ingenting jag är så insatt i. Nej, det är ju många som gillar Big Box-spelen just då. Men den där TV Game 15 ser intressant ut. Ja, det är ju en Nintendo-konsol. Det är den, ja. Men jag stod och misstänkte det faktiskt. Det är inte så många som känner till att Nintendo gjorde... Ska vi kika lite på konsoler innan NES. Där har vi den. Ja, det här är ju som sagt en av Nintendos första konsoler. Det är en kopia på Atarus Pong, kan man säga. 77. Ja. Den är väldigt krispigt skick också faktiskt. Den är...
Oj, det var jättebra skit. Plastpåsar och något garanti. Men är det typ 15 varianter av Pong? Typ? Ja. Det är den typ klassiska, att man tror att det är jättemånga. Jag tror att det är 4 spelare eller någonting. Men ja, den är lite häftig om man vill ha, om man älskar Nintendo. För det är väl Nintendo-logga ska finnas här någonstans. Precis, här nere kan vi säga. Där. Vad tror du för den? 1 och 5 eller? 1 och 2. 1 och 2, va? Men den är som sagt i bra skick. Ja. Jag har sett många sådana här under åren som varit betydligt sämre skickar. Ja, verkligen. Jag har 2 till på lagret. Är det så? Snyggt. Men du, här ser lite amerikanska PS2-spel också. Ja, lite schyssta rollspel faktiskt. Det här gillar vi. Och kom, det här är ju så jäkla bra. Jag gillar det. Har ni inte det så köp det. Och japansk utgår. Ja, visst, japansk. Ja, det är ju riktigt bra. Ja, det är riktigt bra. Faktiskt. Kontra ska ju vara 2D. Det ja, faktiskt. Liksom. Det här var ju bra, bra titel. Larry. Ja, lite blandat. Legend of the Dragoon. Jag har ingen koll på vad det är. Ser ut med ett fighting-spel. Snyggt! Mm. Kul med lite amerikanskt. Precis. Det där är ingen koll. Har du spelat det? Nej, det har inte lirat. Jag älskar ju Wild Arms-serien, men jag har ingen... Jag tror bara det kommer i USA. Jag får nog googla lite på det här innan. Ja. Kolla lite på det. Precis. Cool, har vi mer? Här var det mer, ja, mycket. Det här finns... ligger allt möjligt. Ja, här är nyinkommet. Ibland så bara ställer jag ut saker i butiken för folk att rota lite, så prismärker jag. Det finns säkert under tiden. Men det finns allt möjligt. Boxar i Game Boy-spel? Ja, det är det nog. Okej, okay, vad rota lite. Absolut. Och det finns ju fler boxar i Game Boy-spel på andra sidan. Titta, här, här var ju... Där är Game Boy-spel. Vad var den, såg jag? Den är ju skärmig. Ja, här gillar ju Game Boy, ja. Ja, och de här japanska är ju riktigt... De är som så mycket annat japanskt är det ju väldigt... Ja. Det är lite fint. Den där väskan är riktigt charmig. Ja, den är jag färdig. Den är mycket ämnet på mässor. Ja, men jag känner igen den. Jag känner igen innehållet i alla fall. Ja, det är lite Commodore 64. Ja. Turtles-låda måste man ju ha. Snyggt. X68000. Det är en dator som inte många vet vad det är. Ja, det är en speldator. En gammal retrospeldator som har faktiskt väldigt bra grafik. Shit. Och här GameCube. Japanska GameCube-spel. Vi har här lite mer nyinkommet. Här är massa Gameboy faktiskt. Ja, titta. Om man gillar Gameboy så ligger det hur mycket Gameboy-kassett som helst. Här får vi stå och bläddra lite. Här ligger massa, och lite boxade spel också. Ja. Svår att få man. Snyggt. Och det, jag har mycket att kolla igenom här alltså. Ja, det finns... Tur att jag har stå länge. Länge. Precis. Snyggt. Så, ja. Men den här Gunsmoke-skylten spanar in här. Är det något som heter sal eller är det... Nej, tyvärr. Han har lite pynt, lite inredning. Ja, jag förstår, för den är riktigt snygg. Ja, de sitter på en arkadmaskin, ja, antar jag. Som toppglas på arkadmaskin. Den är riktigt snygg att sätta upp på väggen. Jag har ju sån cocktailkabba borta också. Aha. Nu är inte det inkopplat, men de är ju snygga. Ja, titta. Det är ju ett dedikerat Rally X, men... Och det har stått i Sverige sig också med femman där också. Eller, men det är ju sån jammarkontakt, så tycker jag just... Ah, ett multikort eller någonting. Så det har jag tänkt att jag kanske ska koppla in framöver. Här måste jag skicka en bild. Ja, precis. Det hade varit ascoolt. Mm. Måste skicka en bild här till Emily också, kommer på. För hon kommer säkert se någonting hon gillar här. Jag gillar retroprylar också. Ja, kommer du ihåg Spökslottet? Ja, det är klassiker. Jag kommer ihåg reklamen för det också. Man var nästan rädd när man såg den. Ja. Det var så... Och även så spelar jag upp många bra grejer. Vad är det för något då? Det är en borg. Till något form av tärningsspel? Typ, nej, eller jag tror bara det är en byggsats faktiskt. Ah, okay. Typ, som man leker med. Jag tror inte att det är något sånt brädspel, utan det är mer bara leka liksom. Men du, hemliga lager, finns det kvar något sånt eller? Ja. Ska vi ta en kika? Ja, visst. Men det är bara att kila på. Det är nästan renare och mer ordning här på lagret, ser jag direkt. För förra gången när jag för mig det var kaos här inne. Ja, jo, men jag har faktiskt blivit lite bättre på att hålla ordningar. Dock så är allt som är ute på lagret, det är sånt som inte har hunnit prismärkas. Eller det är sånt som ska gås igenom, testas och sånt där. Så den, att, och den här ju... måste du visa. Den där, ja, såg jag här... på Instagram, ja, och jag var kär i den alltså. Den här är ju... Ja, jag kör en liten short... Jag tar en lång historia kort, eller vad säger? Ja, exakt. Det här är alltså en tröja. Det, ja. Vi säger så här. Det var ett svenska mästerskapen i Tetris. Början av 90-talet. Det är många som har missat det, tror jag. Ja, att det har ens funnits. Det var en kille i alla fall som var med i tävlingen. Mm. Och han vann inte, men han kom 2 eller 3, tror jag. Ah. Ja. Och då fick han den här tröjan. Uff, herre på teppan. Ja. Och det var...
dina namn. Ja, det var upplägget i tävlingen var något sånt där, att den som hela tiden... Ja, King of the Hill är det, ja, precis. Så, men det låter inte lika coolt på svenska. Nej, hade jag fått träffa. Och men, den här bytte jag till mig. Ah, jag fick nys om att han hade den här. Ah, och jag ville ju såklart ha den. Ah, det här är ju ett exemplar. Ja, det finns det, ja, just det. Ja, det var bara den tävlingen. Vad vi vet i alla fall, som gick. Vad var första priset, vet du det? Det är också en intressant fråga. Ja, det var några spel tror jag någonting. Okej, för den här är säkert mycket mer värdefull idag. Ja, exakt. Det är antagligen lite med en boxad konsol eller någonting. Men den här känns ju betydligt. Ja, den här går inte att värdera. Den där är sån där... Ja, man han, vi bytte för han ville ha Vectrex. Han gillade Vectrex. Och jag hade en Vectrex-hyrväska som jag bytte. Mm. Som också är en fin grej. Men det roliga var att han skickade med den här metallskylten. Här står det faktiskt. Det toppar ju nästan. Ja, och så han har printat ut den här. Liksom. Han jobbade med inom en industri. Pris är Gameboy-tävlingen på varuhuset BOV i Uppsala 1992. Och BOV vans också, av, jag älskar BOV. Ja, vans av Tony Lindberg som tog sig ända till semifinal och slutade på fjärde plats. Men du, det här borde nästan sätta upp och sen sätta den där under. Jag ska ha den ute i butiken, tänkte jag. Jag måste bara fixa något. Jag hoppar in här lite. Gör det. Oj, här står det två kabinetter också. Ja, de där är lite unika. Det är gamla 70-talskabber som Midway gjorde. Wow. Det är också med såna här paddles. Ja. Det är också lite Pong-style på de här spelen då. Wow, vilken känsla. Riktigt mekaniskt. Ja, väldigt. Det ena funkar och det andra håller jag och Kalle på att se över. Och självklart har du hur mycket som här. Åh, du har mer såna här alltså. Ja, den där är helt ny. En ny kartong med samlarbilder. Och gud, jag älskar den när jag köpte de här bilderna alltså. Jag har sett såna här ligga ute på Facebook lite några gånger. Det är ett bra spel. Ja. Grymt bra. Ett av de bästa Mega Drive-spel. Nej, du. Ja, det finns... Den där är till salu säkert också. Kanske. Kritikers Guide är riktigt charmig också. Ja, de är supersnygga. Jag har en gäng av de japanska. Men det finns mycket kula X68000 Gradius. Väldigt svåra boxar. De här bräcker nästan i EU-boxarna i solen. Men det är för en känsla av att du såg hos Sven. Kan man gjort det kanske? Att vi har han hade lite spel. Tror han har Castlevania bland annat. Ja. Lite annat spel. Den Mega Man där just nu. Ja, den där känner du till. Aha. Det är den där gula med Metroid. Mm, precis. För de som vet vad det är. Jag gillar handdalet. Jag har massa sådana gamla handdalar. Ja, det där är jättecharmigt. Det finns ju hur mycket sånt som helst. Oj, den kan vi kika på. Ja, där kommer nog... Ja, det ser jag. Och jag är ju på med den här handsken också. Ja, men det är bra. Den kanske gör att jag klarar det. Amerikansk. Jag tror att det är amerikansk eller japansk. Utan det kommer inte ihop. Nej, precis. Schysst shooter. Och det ser vilken namn andra är. Det ligger vi lägger lite intresse i höger. Shooter maps väldigt mycket. Den där har jag faktiskt. Ja, okay. Jag älskar Thunder Force-serien. Ja, den är grym. Särskilt till Mega Drive. Mm. Ja, det är ju Pac-Man. Är den är gammal? Nej, det är vintage. Den är gammal. Väldigt bra skick på En gammal gubbe. Åh, oh, vad är det för Pac-Man? Eller är det Pac-Man? Nej, det ser bara ut som Pac-Man kanske. Den där, eller är det? Ja, det är en liten Pac-Man-sak. Nej. Det är väl en sån där man skjuter upp. I det här fallet ska man nog... Ja, ah, just det. Man ska fånga honom i munnen. Ah. Där. Oj, det där med Metroid-korten där ser intressant ut. Ja. Jag har några av dem där faktiskt. Ja. Jag gillar det som samlar bilder. Då får jag ta upp fram. Ja, visst. Det ligger olika här i. Ja, det har ju ett gäng. Jag har också ett gäng. Mm. Det här kommer med amerikan. Ja, våra motsvarighet till det där kan man säga. Som och jag tror att de där kommer från serie 2. Mm. Det finns ju serie 1 och serie 2 på de där så korten. Och serie 1 är de vanliga, så de man alltid nästan ser och folk har. Det är bra skick då också. Ja, men serie 2-korten är jätteovanliga. Ja. Jag brukar hålla såna här, jag har såna här bevakning till och med på livet. Ah, på just serie 2. Smart, smart. Men de dyker typ aldrig upp. Här är inte så mycket tv-spel kanske. Nej, random stuff. Random sånt stuff. Som är kul. Det här var ju charmigt, så här heter det. Gammal stämpelklocks. Exakt, som man stämplar in för. Sådana här gamla är också jättecharmiga sådana här möbler. De har ju mycket, butiken består ju till hälften kan man säga av tv-spel, men sen är det ju mycket retro. Du har väldigt bra smak. Åh, det här var ju lite charmigt. Den är udda. Här har vi alltså en... Jag tänkte att det skulle vara grön resetknapp, men då var det inte. Men det verkar som Bergsala har haft den här. Ja, i någon form av kanske någon utställningsmont eller någonting. Jag tror att den är regionsfri. Ja. Det är det som är grejen med den. Det florerade i rykten när jag var liten när man spelade importspel. Mm. Att maskinen kunde gå sönder och ta skada och sånt där. Det var nog bara falska rykten som någon... Ja, jag tror att de var rädda för att förlora försäljning. Ja, för det var nog många som importerade på den tiden. Så... Ja, snyggt. Det, det finns mer alltså. Ja, det ligger grejer överallt att göra. Kan man väl säga. Ska vi se vart vi är någonstans också. Vi är ju i Majorna på, ska se om jag kommer ihåg rätt, Sågegatan 19 i Göteborg. Mer PC Engine.
Här ligger det. Oj, det är 100 spel här. Är den officiell grej? Ja, det tror jag. Den är musmatta. Sega World gissar jag att det är en butik kanske. Coolt. Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag var osäker det. Ja, jag skulle tro det där, kanske. Hjälp, jag är rädd att ha ner något här nu. Det har gått bra än så länge. Det står ju mycket saker där. Det gör det. Titta. Här är många designer spel. Åh, jag ser ju massa grejer. Åh, oh, har du köpt också sån där eller? Ja. Var det jag som tipsade dig eller? Nej. Nej, det var nog Fredrik, tror jag. Ja, men det var, det var han som tipsade mig, tror jag. Modda Fredrik. Mm. De sålde ut de här. Ja. Det är en eskart gång in och åtta ut. Precis. Så vill du koppla in alla till apparater och visa samma sak så är det jättekul. Det kommer nog ske. Det var något företag som sålde. Jag köpte också en för det kommer vara bra att ha någon gång. Det var så tung och rejäl. Ja, det är riktigt. Det är bra, liksom. Det är bra grejer. Ja, det är riktigt bra grejer. Så här är ju mer grejer. Oj! Men här... Men du kan nästan expandera. Nej, här är ju inte publikt egentligen. För jag släpper inte in kunder här. För att det men du kan nästan expandera hit ju. Ja. Jag har tankar om det ibland att jag ska butiken ska fortsätta in för att jag har ju ändå två rum här. Här har vi SNES så det räcker och behöver. Ja, lite allt möjligt. Titta Skylanders. Så ser lite. Oj, en boxad. Är den ligger den en enhet i där eller? Det vet jag inte. Jag vågar nästan på att det är man Zelda samlare så nästan sen där hamnar i den eftersom det är exakt Zelda 1 där på. Precis. Så det ökar värdet jättemycket plötsligt. Ja. Nej, här coolt. Finns det lite allt möjligt. Massa handkontroller och sånt. Åh, badbollen! Ja, den är cool. Den är riktigt ballast. Det är en sån här promotion i typ reklam, gammal reklamgrej. Det är riktigt bra. Lätt att bära med sig, svår att lägga undan. Ja, det Gameboy. Stämmer väldigt bra faktiskt. Ja. Det borde nästan ha i skyltfönstret sen till sommaren. Ja, precis. Snyggt! Så. Åh, ännu en till! Och den var röd också. Ja. Wow, är det färgen svartvit? Den här tror jag, med minns rätt, jag tror att den är svart. Vit faktiskt, tyvärr. Skitsnygg. Tror det. Ja, väldigt fin. Väldigt snygg. Grymt. Men jag tror... Segas första. Oj, ja, just det. Vad heter den? Mark? SG-1000. Så heter det kanske. Sen kom Mark 3 efter. New Year's CD. Oh! Sticka. Här var fler sådana där pongar. Ja, det hade du fler. PC Engine-konsoler. Har du något mer? PC Engine Interface Unit. Är det den man sätter i? Ja, då kopplar man ihop. Den är ju jättekul. Se om jag lyckas få upp den här med de här handskarna. Då sätter man U-card-konsolen där och CD-konsolen där. Ja. Och så parar man ihop dem helt enkelt. Och så får man ut de kontakterna där. Coolt. Du, har du några doser förresten till Neo Geo? Nej, det har jag inga. För den där hör till den. Ja, precis. Nej, inga sådana här kontroller. Nej, ingen fara. Men du, jag tar och kikar runt lite så ser vi lite vad jag hittar. Det här, sen har jag min... toaletten är ju också ett lager av spel. Ja, då måste vi se. Då måste du visa. Men det är inte så fint här inne kanske. Men här... Ja, du kan ju komma in. Men till vänster där så ser du kartonger fulla med spel också. Åh, oh, jäklar. Det är nästan värre än plopps i det här. Jäklar. Ja, så det finns... Så det är men det är bra att du utnyttjar alla kvadratmeter i alla fall. Man är ju tvungen. Ja, förstår. Men du, jag tar och kikar runt lite så filmar jag lite och ser vad jag hittar. Yes. Så, Mixes! Jag kikar runt lite när du har pyntat lite här. Ja. Jag hittar några grejer som vi måste visa här, tycker jag, och kommentera. Ja. Jag kan aldrig uttala. Hjälp! Uttala du! Anticipation, kanske? Det lät jättebra. Original. Ja, det är en sån här gammal reklamaffisch från Japan. Japan hyrde ju ut Nintendo-spel i Sverige. Så det här hängde ju i butiken då. Ja, jag alltid älskar det här alltså. Det är ju såhär skön 80-tals... Det är äkta 80-tal. Och så där inne är man ju aldrig ett spel, även om det är... Nej, det är ju det som är, det är alltid så här, de tar i så de spricker liksom. Är inte han väldigt lik en amerikansk skådespelare? Jo, han det är någon sån här serie. Familj, ja, vad heter det? Ja, den här sitcom, vet du det? Ja, men sån här komediserie. Ja, jag kan till och med han. Ja, det är någon som kollar kan säkert kommentera att säga om det han är lik. Nej, jag kan nästan säga att de är nog inte svenska, de här. Nej. Det känns väldigt amerikanska. Så det är kul, ja, det är så där kul var de inte ändå. Ja. Exakt det spelet var så kul. Ja. Så det är två tröjor där bak. Du kan direkt till höger där. Jag har lagt dem på arkaden. Ja, just det. Du kan ta med dem ut hit, så kik. Ja, just det. Oj. Där, kom. Jag har bara väntat på att det ska hända under det här. Jag är glad att det inte var jag. Fast jag är lite halvt skyldig för jag la tröjan. Här har vi först en... Gameboy t-shirt. Hyr din Gameboy nu. Det är en äkta. Den där får du ha på den en massa. Ja, den är en äkta från back in the days. Den där vill jag se på retrospelsmässan. Den här... I
titta på den nu. Ja, det känns som det är exakt en VX6-storlek. Jag tror att det kanske har att den passar lite korvskinn kanske. Ja, men, det funkar. Helt okej. Okay. Mycket okej. Okay. Snyggt. Sen har vi ju den häftigaste. Ja. Och det tycker nog nästan du också. Ja. Det här är ju, de här ser man så sällan nowadays. Det här är alltså en sån gammal Metroid, tror jag. Som är också officiell från Nintendo. Och svensk såld, va? Såldes i Nintendos Bergsala prylshop. Men man har inte sett många... Du och jag har ju samlat på Metroid och jag har fåtal gånger har sett den här liksom. Det här är... Jag har haft två stycken. Mm. Och den här... Det ena kan du väl köpa i alla fall. Ja, det här var faktiskt en kund som kom in en dag och sa att han hade en, han frågade, är du intresserad av en gammal Nintendo-tröja? Ja, det kan vara intresserad av. Ja. Och så var det just den här då, den var ju väldigt intressant. Så jag sålde min gamla för att den var lite mer blek i, och den sålde jag faktiskt till en amerikan. Precis, en extremt stor, en av de största, jag tror det är den som har, den personen som har mest Metroid i hela världen. Ja, och även han då, ja, han saknade ju den då. Mm. Så att de är ovanliga att hitta. Han mejlade faktiskt mig och tackade för övrigt. För några veckor sedan. Så jag får hälsa från honom, för han var jätteglad och nöjd. Nej, grymt! Den är ball. Men nu MXS, tack så jättemycket för besöket. Tack och själv. Jag kommer, eller vi kommer säkert komma förbi mer gånger. Ja. Och återigen, Göteborg, Majorna. Jag kan lägga till den sista, om jag får. Ja, om det är någon som bor i Göteborg som vill extra jobba på Macapär, så finns möjligheten, för att jag känner att jag har så mycket att göra. Mm. Och det kan handla om att rengöra spel, testa spel. Det är ganska roliga arbetsuppgifter då. Sortera Bära tjock-tvs. Bära tjock-tvs. Så att, är du spelintresserad så hör gärna av dig på, kom in i butiken eller mejla eller något. Ja, det är lätt tagit det jobbet. Du, Andersson, Instagram, Facebook, hemsida. Ja. Jag lägger till länkar här under YouTube, så det bara klicka sig fram där. Yes. Grymt! Nu tror jag butiken öppnar här. En minut. Ja, tack så jättemycket. Ha det så bra. Hej, hej.